ska betala mig skottpengar. För rådjuret som du fällt på min egendom. Har inga jävla pengar! Ska vi bo här? Här? Eller fattigstuga? Menar ni att den där anarkisten bor kvar ute i grottan? Ja. Han verkar inte vara särskilt omtid. Alla i byn vet ju att han tjuvjagar i min skog. Jag avskyr hela hans existens. Nej. Lasse måste väck. Det är en principsak. Vi är utanför. Folk vågar sig inte hit. Kan vi inte åka till Amerika? Inte en människa sätter sin fot i närheten av grottan igen, hör du det? Nästa gång som ni träffar Lasse så ska ni hälsa honom att tjuvjakt kommer att få långtgående konsekvenser. Jag viker mig inte för någon. Du måste sluta med tjuvjakten. Hela byn är emot oss. Måste jag med. Det kommer att bli med ett nöje att se dig krypa till fattigstugan. Ynklig och besegrad. Om stoltheten finns där men pengarna är små, kan du stå där med heder i ryggen ändå. Det är vilsna tankar som människan gror, om att vara den lilla i liten mot stor. Lasse jagar hur han vill, var han vill och när han vill.